backa nu. Ja. Ska vi åka, Bingo? Bingo, åka. Kom då. Ja, det var bort. Du ska du gå ut i husbilen? Ska du gå ut i husbilen? Nu är han lugnare. Sitter han i husbilen. Vet han att han får följa med. God eftermiddag alla trevliga, glada, snälla prenumeranter som tittar på oss och våra husbilsresor. Då börjar vi videon som vi brukar göra hemma på infarten. När vi slänger in det sista som ska in. Packar upp iPad och grejer så vi hittar dit vi ska. Och chauffören sätter sig snart. Och styr. Idag bär det av till Båsta. Faktiskt. Vi har bestämt oss idag vad vi ska. Eller... Ja, fast du har försökt ändra på det flera gånger. Det är lite grann. Nu plingar det sådär här i lådan igen. Ja, men det är ju där. Det är något som ligger här bak. Det är den här. Jaha, titta här. Här är boven. Den. En sån till vitlökspressen. Ja, jag lägger den här bak. Den har legat och plingat när vi har kört ett tag. Och jag har undrat, vad är det? Så, ja. Min andra hälft här har varit runt och försökt att lyssna över allt vad det är som spökar. Vi har haft lite fördröjning i videorna denna gången. På grund av att förra helgen så valde vi att inte filma någonting. Vi strejkade lite. Men det gör vi inte denna helgen. Nu blir det Båsta. Ja. Eller hur? Ja. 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 Nu blir det Båsta. Jag är inte alltid så nöjd med vissa platser vi kommer till. Ni ser ju här står man
med massa personbilar och trängs och ja, grusplan, mjukt i gräset, lite blött och sörjigt, så vi är inte riktigt överens, jag och Gunilla, om vem som, om vi ska stanna eller inte, men jag får nog gå tillbaka och diskutera lite med henne. Ge dig en chans till att titta här borta. Jag fick ett litet syrligt telefonsamtal här utav min sambo där inne som ringde in från husbilen ut till mig. Han undrar när vi ska åka, för jag vill äta, säger hon. Men jag vill kanske inte stå här, jag vill stå som de här gör. Där har vi en fix som de ville idag. Vad blir det för mat? Pizza? Ja. Det blev att vi stannade här. I Båstad. Mm. Och de hade ett sätt man betalar på. Som rätt så smidigt ändå. Fast jag var rätt så förbannad innan jag fick igång det. Jag har inte ätit någon mat ännu. Så då blev tålamodet räcker inte riktigt. Man betalar på en hemsida. Och swishar. Sen får man en PIN-kod skickad på sms. Den PIN-koden skulle man trycka in i elskåpet. Och sen fick man välja vilket uttag man skulle aktivera då. Och då ingår det ström för 265 kronor. Ni som känner mig vid det här laget vet ju att jag betalar inte gärna, men jag betalar gärna om det är bra. Men nej, det är inte dåligt här, eller hur? Hon försvann. Vad tycker du, Vinka? Du har inte fått rasta dig riktigt ännu. Vi ska bara äta lite, sen ska vi gå en runda. Det är ju inte dåligt, men det är lite tråkigt. Vi står bland alla personbilar ju. Ja, det är väl det man känner. Liksom, man står på en parkeringsplats. Jag skulle kunna tänka mig 10 kronor i timmen, fast det blir ju nästan samma sak ändå. Så spelar jag för mig. Men vad händer annars denna helgen då? Ja, vi går i affärer och kollar lite. Shopping. Kanske lite lunch på stan. Lunch på stan lät ju vara. Men vill du stå här i två nätter? Nej, kanske inte. Nej. Du behöver inte ta någon öl. Kan ta en lättöl, kan vi köra vidare? Mm. Vi tar en liten slappehelg i Båstad. Med lite stadspromenader, inga skogspromenader den här gången. Kanske är lite ovanligt för er att säga att vi är ute bland civiliserade människor. I Båstad. Det här är fint. Vilken havsutsikt egentligen. Det är ju jättefint läge. Ja. Om man bortser från att man står på en parkeringsplats. Om man bortser från att... Men det gör vi ju alltid ändå. Så spelar ja. Det brukar inte vara så mycket bilar när vi står på en parkeringsplats. Det brukar vara husbilar i så fall. Det brukar vara husbilar, ja. Så, då var pizzan färdig. Vi har inte så stor rum så det blir en pizza åt gången. Så en smaklig äta. Måltid. Ja, du kan väl ta halva. Nej, jag vill inte ha din äckliga. Nej, äckliga. Du har ju gjort den. Jag vill ha en räk. Nu käkar vi, sen går vi en liten runda på kvällen. Och det ser ju vissa fram emot. Men du kan faktiskt vara med på kvällen och gå lite. Jag det ska gå ju inte det. Ja. Du tvingar ju mig. Annars hade vi inte fått stanna kvar här. Där är en hund som vill. Han är inte riktigt färdig med sitt, vad han behöver göra ute. Det är lite skillnad, va? Där var din färdig. Jag har lite skillnad på en Hawaii. Och du tar en, vad heter den? Lite vitlök och räkor och rödlök och dill och sånt gott. Serveras med ett glas vitt vin ifrån Alsace. God morgon. Vi tog inte med igår på kvällspromenaden, som jag lovade, tror jag. Det var helt becksvart igår, så det hade inte funkat. Vi har stått och sovit här på den här parkeringen i Båstad och ja, det gick rätt så bra. Jag vill se vad det kostar, jag har en tid. 265 kronor. Jaja, det går bra. Det tar vi från din veckopeng. Så är det, det kostar. Det är dyrt. Ja. Det börjar lite smått regna idag, så det var inte så roligt. Men vi ska skynda oss till Knutjöns heter det. Det är ett bageri. Där vi kan köpa nybakta frallor. Det är inte fel. Det var ju ett annat bageri ju. Det var inte så långt. Nej. Åh, så gott här luktar.
Det var precis på den här mysiga baren, uteserveringen. Vad heter det då? Boathouse. Oh, jäklar vad gott det luktar. Här inne köper vi ju. Men vi ska inte gå upp och kolla här, ska vi ändå gå. Citron, att de där uppe såg det dåligt. Kolla så gött här såg ut. Men var det någon mörkfärg då? Oh, där var croissanten va? Det ska vi inte ha. Åh oh, jäklar. Men man kan ha en. En kanelbulle. Men vi går upp och kollar också. Vi ser hur det går med han. De har viktväktar kanelbulle. Nej. Ja, vi går väl upp till Knutjöns och tittar i alla fall. Ja. Då får vi se. Det var så jäkligt gott ute här. Så jag skulle kunna tänka mig att köpa det. Men det var inga mörka fallor. Nej. Det var inga mörka fallor. Är det alltså väder eller nej? Det är så tråkigt väder va? Det hade varit lite roligare med sol och visa hur fint det är här i Båstad. Ja. Här är Knutjöns. Detta ser inte lika roligt ut. Men det är säkert bra. Ska du gå in? Ja, ska du ta han? Jag kan ta han. Men vad vill du ha då? Mörkt eller ljus? Köp som du tror. Det brukar väl vara. Jag kan knappt filma nu, det regnar rätt mycket ut. Så vi gör så att vi stänger av här och sen ser vi vad vi gör sen idag. Det blir nog inte att vi handlar någonting. Nu skulle gå i affären, men det var ju stängt för säsongen överallt. Vi är lite sena på det här. Frukostlagning, tillbaka i husbilen, blöta och denna. Sängbäddning och diskning. Blöta och denna. Vi ser hur fallorna ser ut. Valde jag rätt? Du valde rätt. Ha. Ha, jag är jättehungrig nu. Ja, jag ser det. Ja, men det blir nog bra. Men det hade nog varit gott här på det andra stället med. Ja, det hade. Kolla nu den, så inte den kaffekoken. Den ramlar ju ut. Ja. Den ramlar ut, den där grejen. Ja, den där packningen får man kolla ibland. Har du sett den där? Tyckte du inte den gick lite för nära? Du tog kort och la ut på våra husbilsresor på Instagram. Eller hur? Eller hur. Nu har vi suttit inne här och myst. Och, och börjat redigera filmen i iPaden. Denna vi tittar på just nu. Men jag har inte allt material färdigt såklart. Men nu har jag i alla fall gjort nästan halva videon. Tror jag. Hjälpa mig med melodikrysset. Ja, är det? Ja, det är det. Det är slut nu. Ja, vi får massvis av frågor och det är jätteroligt. Bara kommentera och fråga. Men, vad är det för prylar vi har? Man ser jättemycket prylar som dyker upp i videon. Vi har kaffekokaren, vi har cyklar, vi har kanot och allt möjligt. Tältet. Men då finns det en länk i videobeskrivningen. Eller så klickar ni på den här QR-koden. Eller ni tar er mobiltelefon och så filmar ni QR-koden. Och så trycker man på den länken som den här QR-koden ger. Så kommer man direkt till våran prylsida på bloggen. Där har Junilla sammanställt alla prylar som finns där. Så där kan man gå in och titta och leta lite om man är intresserad av vad det är vi har för grejer. Det vi lägger ut är grejer vi är nöjda med, ska vi säga. Vi lägger ju inte ut skitgrejer som vi har köpt och slängt, i princip. Så är det. För det gör vi också ibland. Ja, man köper ju grejer som inte funkar och så kastar man dem. Vi tar och packar ihop. Och åker någonstans. Vi ska inte gå i affärer, för det var ju stängt överallt. Ja, det är nog inte mycket. Och så börjar det regna lite igen. Vi får se, men vi kommer nog inte under regnet. Men vi kan ju åka till något ställe där vi slipper stå på en parkeringsplats med massa personbilar. Men det var hemskt, han var kevsjuk. Han lägger sig här nu. Han var gött. Bordet är lite i vägen bara. Men man kan ju lägga huvudet på bordet med. Ska vi packa ihop?
Då åker vi. Till en liten ställplats uppe på Hallandsåsen. Eller vid Hallandsåsens fot stod det. En liten mysig ställplats, bara ingen service alls. Man kan tömma gråvatten och latrin för 25 spänn. Det kostade 50 kronor att stå här. Vi bara står här framme då. Kanske. Ska vi köra fram lite till och luta framåt? Nej, det tror jag inte. Är det bra här? Vi sjunker inte ner. Nej. Nej, det är bra. Då stannar vi så. Ja. Gillar du platsen, Bingo? Ja, det blir bra, men det regnar lite mycket, sa han. Jag kan tänka mig om det är fint väder och sommar och så, och sitta ute. Man kan nog ta ut markisen med. Mm. Ja, det får vi nog göra om vi ska steka vårt sånt här snart. Vad ska du steka för något? Kycklinggyros. Ja, det kanske kan. Så. Det blåser ju inte. Nej. Ni lägger in en länk i videobeskrivningen till den här platsen. För såna här platser tycker vi det ska finnas fler av. Jättefiffigt. 50 kronor, det är billigt. Det är det. Men det är klart, man kan inte ta mycket mer om man vill ha folk hit. Liksom. För det finns nog ingenting att göra och det är ju långt till allting. Men jag misstänker att det finns lite promenadvägar i skog och så. Vi får nog köra på klossa. Ja, det lutar framåt en del, va? Ja, det gör det. Ja, därför jag menar att vi har kört fram mer. För det jag går... tror inte att det spelar någon roll. Och sen står du ju rätt ute i åken sen då. Det är lika bra att ta. Men måste jag köra på klossa? Varför måste du bara... Det lutar mycket. Ja, det gör. Hur går det där inne? Ja, jag kollar vandringsledare här, va? Okej. Okay. Ja, vi slår ett läge här. Vi körde faktiskt ut markisen lite grann. Det regnar som vanligt när vi är iväg. Vi ska ta och steka till lite käk. Och då gör vi det ute. Slipper vi ha mat och sätta ner bilen. Här trivs Bingo. Här behöver han inte vara kopplad. Man får kanske vara lite beredd om det kommer någon, men... Trevligt ställe. Då är vi redo för att gå ut i skogen och vandra. Det ska bli kul att se om det här är någonting att ha och gå. Det skulle vara ett strövområde. Vad heter strövområdet, sa vi? Hålhall eller halvhål eller något. Vad heter den appen du har? All Trails. All Trails heter den. En app som hon har i sin telefon där man hittar massa vandringsleder och sånt. Och vi tror faktiskt vi går rätt nu. Man gick ner tillbaka igen lite där man kom när man körde till ställplatsen. Så man hittade... Skånleden. Är det Skånleden detta? Hittade vi detta? Så det kan vi rekommendera, den appen. All Trails. Om man gillar att vara ute i skog och så. Och det gör ju vi. Vi sa igår att vi skulle vara lite civiliserade och vara ute i en by och en stad. Åstad. Men ja, det var som det var och det blev som det blev och vi hamnade här. Ja, vi var ju där. Ja. Vi köpte frande på krutgården. Ja. Men sen räckte det. Sen räckte det. Tar och ser om den här strövområdet som ligger en bit bort här, om vi kommer dit för denna. Det gör vi nog. Det gick visst rakt upp det här. Det är nyttigt. Tar vi jobba bort ölen och godiset för käkade igår. Vad är du? Nu tror jag vi har kommit till det här strövområdet där det börjar eller någonting.
Kanske. Jäklar vilken utsikt. Där borta, vad står vi då? Vi kunde nog kommit upp här. Ja, det känns ju nästan lite så. Vi kunde nog gått här. Här bakom står vår husbil. Så gick vi ner. Kunde vi gå så? Jätteuppförsbacke. Vi gick ner och så gick vi jätteupp. Vi hade fått en uppförsbacke hit också. Vi kan prova att gå tillbaka. Vi ska inte gå tillbaka hit igen. Nej, nej, men sen när vi är färdiga. Ja. Men vart tar vi vägen nu? Är vi färdiga. Bjäre kraftbron. De har byggt en liten bro över här. Det är lite vatten här. Här, hon vill att jag ska vara med på bild. Jag hör inte vattnet fossa här. Halkar nu inte där. Tydligen heter det Hålehals strövområde vi kom till. Är det någon sån här stuga? Antagligen någon festlokal eller någon klubbstuga någon slags. Nej, kanon ju. Men nu tror jag att ni har sett vad ni behöver härifrån skogen. Så ses snart. Vi gick väl 6 kilometer eller vad det blev? 7 kilometer. Och det gick väl mest så här, så vi nästan fick klättra med klättergrejer. Det gick upp för väldigt mycket. Men alltså, jättemysigt är det här. Mm. Nu står vi helt själva och det behöver man ju inte alltid göra. Här är ju folk ibland, vi träffar han som har det, och han sa att här var nog vatten 5-6 stycken som mest någon natt i sommar. Vi har precis duschat av oss, vi var helt genomsvettade. Sitter nu i regn. Det började regna precis när vi kom hem. Mm. Kom hem. Kom till husbilen. När vi började gå så slutade det regna, och så var vi borta ungefär 2 timmar och kom tillbaka så började regna. Så det var rätt perfekt alltså. Det var det. Det var det. Det var det. Mm. Så nu blir det bara att ta det lite lugnt, titta lite på TV. Oj, lite det var någon som vaknade till Netflix och sånt. Han är ganska trött kan jag ju säga. Han åkte på och duschade av sig all lera. Men vi tackar för att ni har tittat. Jag hoppas ni trycker gilla och ni prenumererar och ni kommenterar i kommentarsfältet nere. Så ses vi väl nästa gång. Tack och hej då. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I